Hej och välkomna till Biostock Studio här på Medicon Village i Lund. Med mig har jag Anders Månsson, vd för Rovac. Anders är här för att berätta mer om det PM som bolaget nyligen släppte gällande förseningar i den pågående fas 2-studien. Välkommen Anders. Tack så mycket. Ja, ni släppte ju ett PM här gällande förseningar i studien. Kan du berätta lite mer vad som ligger bakom detta? Ja, alltså det kan ju kanske upplevas som ironiskt att det nu inte är coronarestriktioner i sig utan coronavaccinationer som innebär några förseningar i studien. Men rent praktiskt så handlar detta om att vissa kliniker i samråd med patienterna bestämmer sig för att först ta coronavaccinationen innan de inleder terapistart i studien. Detta är ju både positivt och negativt. Det positiva är ju då att vi minimerar risken att få coronapatienter som är sjuka i studien, och det är ju väldigt positivt. Men det sker självklart också den här förseningseffekten. Jag vill gärna säga att vi respekterar fullt ut att läkare och patient i samråd bestämmer vad som känns tryggast för patienterna. Mm. Hur ser du på att vaccineringen rullas ut så snabbt just nu? Alltså det är ju enbart positivt. Det är en stor seger för läkemedelsindustrin, kan man säga, att vi har lyckats ta fram de här vaccinerna så snabbt. Så det ser vi enbart positivt på. Och om vi tittar lite på er tidsplan då, hur påverkar det här den? Ja, i bästa fall så påverkar det inte så mycket. Vi baserar ju det att vi nu räknar med förseningar på ganska få anekdotiska fall. Men om det här fortsätter som vi ser att det kan göra, ja, då är det inte realistiskt att tro att vi kommer att nå målsättningen att ha full rekrytering till kvartal 2. Så vi skjuter preliminärt på den till kvartal 3, och så ber vi att få återkomma när vi har lite mer data på hur snabbt det här går. Det är ju så att det är ingen som har gjort en studie i en pandemi tidigare, så det finns ingen riktig mall att gå efter, utan vi får göra oss de erfarenheter vi gör och återkomma med mer information när vi har det. På vilket sätt påverkas er finansiella situation? Den påverkas inte särskilt mycket. Vi har ju fas 2-studien som den största budgetposten, men vi har låga fasta kostnader och vi betalar för studien per patient. Och detta innebär ju inte att vi behöver fler patienter, utan det är bara en viss tidsutdräkt. Sen är det som jag sagt tidigare att vi hade ju finansierat vår studie fullt ut med emissionen 2019. Och därefter fick vi ju det extra anslaget från Horizon 2020 på 27 miljoner kronor. Så vi har ju en finansiell styrka som vi också använder bland annat i USA. Ja, slutligen, ni har ju tagit initiativ för att motverka effekterna av pandemin. Kan du berätta lite mer om dem? Ja, under februari månad så startade vi upp vår första nya amerikanska klinik i studien, och den kommer följas av ytterligare 3 kliniker under den närmaste månaden nu. Och detta gör vi ju dels för att boosta rekryteringen i studien för att i någon mån kompensera för de pandemiförseningar som har uppstått. Men vi gör det också för att förankra studien bättre i USA, därför att vi tror att det är strategiskt viktigt och det som kommer att möjliggöra att vi finner den bästa möjliga kommersiella partnern för vår produkt. Tack för att du kom hit och berättade mer. Tack så mycket.